nästan komma. Ja, det bara armen. Så. Ja, nu så fast han är på. Och annars champagne nu är det här skärm. Aldrig det. Akkurat så. Fint sommar. För nu förstår jag att kameran inte Absalon på men inte. Nej, det får en annan som lukar som på lätt skärmen då. Okej. Han klart. Det är det. Och så har vi finnet Jester i studiet Jakob her I morgen, og til Anja Hansen som kommet til videoen, og Anja, tusen takk for at jeg har sendt deg nesten driver Jakob. Det ikke en kvaring på skåret, men velkommen sendt deg. Jo, takk. Og vi tar nå sett opp kamera og alt mulig, til som ikke suttjer sjående tid. Det var ikke peiling av hvordan det pleier så gjør der, men nå kamera alle stedene, så. Men Anja, gjør så vel. Ja, tid har sagt ja til at vi kunne vidje til det, ja. Og til seg Iktos vidjer, og vi kommer å vise etter her om en trodde viker i Sjømarpnå, og i Iktos. Og så sa jeg at spør jeg til om boer som verster, Sinter omgåse og dit kom inn og etter arbeidet, og at de forteller Sinter bare hva de gjør I åren, og hvordan at her vi ser et arbeid til disse tjenestene. Og jeg sa jeg begynner vi tar Arna til han hever, to over viser han Lindens største, ja? Ja, det er godt, så jeg börjar, ja. Ja, og når største Linden? Det var 20. januar I år 2000, börjar Linden. Så det 12 år siden? Det 12 år siden, ja. Vi kører på, det 13 dager. Hva gjør du åren? Arne börjar på Lindene. Ja. I Haugen skola, og så har vi gjort noe selv musikk, kristen tonlag. Og på den måten aven for kristen tonlag ble vi rettelig større. Og så flott til Havnar, og bo oss her, og så ble jeg så at arbeide fiskevisjonen her I havn. No. Og jeg arbeidde I Vestmanna, en laksavish I Vestmanna. Og så ble jeg Linden, og aven for at vi snararbeid til å arbeide I selv musikk, og det var en stor parster av det som stod gjør det var senda tonlag. Så blir jeg så vi sa å være her som hjelper folk. Vi kjente jo på at gjør det bare til at leie tonlagen av teltene så det var på den måten jeg kom inn. Jeg tar så ikke mikrofonen til noe sånt. Det var bare vi tonlagen jeg gjør. Okay. Jeg får den av teltene. Ja. Få tonlagen så vi kunne spille den. Og hva er åren til største av et eller 18 av Linden hver bør, ja? Det var også til åren. Ja. Lysen til åren. Ja, da var vi av 4 uker Sinter. Ja. Men det var mest vi til at få tonlagen, og så også jeg at det sluttelig kanskje spalte sin tonlagen, men det kom ikke inn på en veien jeg gjør det. Jeg spiller tonlag. Nei. Det tar mer til teltan, ordnet det selv. I programmet nå. Ja. Det programmet. Så du gjør det også en playlist der, som vi sier? Ikke begynnelsen. Nei? Nei. Det er ikke begynnelsen. Ta leid helt ikke, altså, ta bestemmer at du helst kvart hver spalt? Nei. Ok. Nei. Ja. Men så, også I begynnelsen, så ta arbeidet stadigvæk fiskevisjonen I havne, og ta arbeidet skiftende vakter. Så arbeidet jeg om kvalitet og om dagen. Og så får jeg også nye til at vaske, så tar jeg det bare om nattene, eller samt en kvalitet om nattene til arbeid her, og så var jeg til å bo her om dagen, eller 18 tar jeg var livet. Så gjør det så det. Og også når vi tar et kjent at alle sendingene som vi tar til akkurat helt om, harddiskene var ikke større da, som det nå. Så alt det skulle få seg ut av fløver, men så det fløver så at det var plass til at jeg kan nytte opp. Det tog jeg som avvøsning I begynnelsen på den måten. Når begynner du så at vi har sint I morgen vi kvart var spalt, eller? Det var jeg kjente ikke hva til programmet som vi brukte. Skjønte så visste jeg meg for tog jeg og spurte for jeg var sånn vita om hvordan kører det til. Helt det var spennende, eller? Ja. Alt interessant for det stor. Helt det var mer avhørst enn hitt arbeid vei? Ja, det kan man avhørst. Ja, det tonlegradlasen I bjøy. Det som største av man. Så, så ble det spørst om man kanskje hjelpe vi sånn,
så också det är så stort för att pröva just en talar sändning eller bara också så ut kanske lika sagt också mittlen sanchen eller men det har det simpelthen inte att det var väldigt Du skilte som är nervös nu? Ja, skilte väl. Ja. Bara att ta det upp när var nog ringt. Ja, Aron. Ja. Men jag också att det är så stort för att pröva. Så det är yngste där men tar det short. Tar det. Men så är det kvalitet så nu ska det vara det färg om man och vi spelade så bara musik. Det var så sportigt så läste om det om jag kunde pröva att tala sändning ganska. Och så för igång och det var rävligt. No. Det var väldigt. Jag var simpelthen så nervös att det var helt väldigt skall som att böga på det. Och då sa du tagit upp Aron? Nej, det var bara nice. Det var bara nice, ja. Okej. Det var det jag ville pröva. Ja. Det var det så kusine. Det så så undanämt ut. Ja. Kusine gjort det. Ja. Men det är inte så. När man så lever ut där så tänkte jag vad ska jag för så tog det så upp och så är så bra lustigt det att det var mer en flankt runt. Hur länge sedan är det? Det var vi det var ju 2000. Ja, nog så kött att. Nog så kött att han det var när man har att han. Det var att han ville så gärna. Ja. Pröva. Bråda med gränser. Ja. Att kanske gott för anklarna höra. Ja. Det var ordentligt men. Ja. Men så spurte han kanske skulle pröva ganska se och in pröva läsa och upp ganska en dagskrå. Det bara att jag läser upp hur förde den har rött fram. Så väcker det väl en gång i och så pröva i det så snart framåt. Av vänja sig, öva sig och sitta för showan och pröva hur så förde den stämmer fram. Ja. Tar man alltså kommer så spegeln ut. När började du så vi ser morgonsändningen? Jag började vi Ein Jakobsen, han arbetar just nere en åtgärdskai. Han har så mer sändningar och jag tog mer av det tekniska och tekniker sort. Han har en sändning som han kallar gott vikskifte. Och ta gör det stadig sändningar. Så gavst han. Så tänkte jag, nu var det ganska en chans att göra mer. Och jag inte var först som starve, men jag var på halva till att ta. Ett annat starv? Jag var halva till här och arbetade fotlat i fiskavärsen. Så jag var på sen. Ja. Det sökte ett fältkjör till det. Ja. Men jag visste inte alls. Tar det simpelthen så till att jag bara gärna sändning och intervju och allt det där. Jag visste inte så vad jag tog. Men så också jag nu har du chansen. Nu har du chansen till att ordla pröva det av om du klarar det. Att göra det här. Så tog jag så och vad ska jag säga vid här? Jag ska ta sändningen gott vikskifte. Pröva att göra det. Och tar man den första gången tog jag så det mesta av inslöven upp och det som är så säger in så in i mitten det var så Sanchez som vi spelade här. Nu har vi tagit Sanchez och vi tar den Sanchez. Så det blev inte så lägga snack på en läs. Det mesta var till jobb som inslöv sort. På tar man det kommer så spegeln. Vi tog sändningen och han var frigid där och det var ofta tilltök som var vikskift någon också små stort inslag med en timme. Ja. Det har kört för en timme. Ja. Och så är det i några år till vi börjar vi att sända morgonen. Då sänder vi det så i Shetland där. Då sänder vi bara från klockan 8 till klockan 6 i morgon. Så alla fyra barnen sänder vi släck. Nå ja. Så det var i 2006 alltid ta för vi det till att sända fyra barnen. Det är nog så länge sedan. Ja. Ta för så vi som morgonsändning. Och var du började vid Värstor och då säger alla tekniker i Östne? Det var så Värstor på det. Jag kan ta sändningarna som gott vikskifte. Så fann det att det var så att det är släck så ringt som helt åren vi intervju och sånt. Och det var det nego arbete av att ta upp och klippa till man kan sånga nökter och hata bort i surgery-tomater och hata värsgott och så klipper man. Så får jag hellre vill det att vad ska nu göra allt bara nice. Och det var neglattare och negnämmar. Ja.
Och sen det att ta det sitter i studion och trossar beinleis. Så nu är det färdigt luftna, allt det som är sivat nu, det är färdigt luftna och det är vänster chatt. Ja. Och törst nek mer också på vad ska det eller inte gärna fel inte att se några för chest. Men hvis jag himmar in att du lägger upp, ja, vad ska jag kan gå klippa där. Så är man inte lika uppsätter på att göra det rätt på den väg. Ja. Ja, så följer det. Ja. Det är nek mer skrivant. Ja, nek mer ja. Då Hvis du man gjør det en timme, så kan du gå bra 2-3 timer, kanskje 4 timer på en Ja. timme. Ja. Til man kanskje kan gå nøkter, det skal være helt perfekt. Luftar om att det ganska ja. Ja. Stämmer för att himmel in, så tycker beinleis, Ja. så är det för ute i luften. Ja. Och det vi då från det att det är nek mer levant. Nek mer naturligt. Ja. Att göra det beinleis. Nu har du så fullt starv här. Ja. Fotla du. Är det några andra som har starv här i Lintene? Som är lika som ansätter? Ja, jag har så varit starv fotlåt i sedan 2002. Och så har jag onkel folk i mitten var syndrat och inte fotlåt i. Nej. Onkel var nästan fotlåt i. Så det är en tror jag 4 fulltidsstövel tillsammans. Det är något som får syndrat Ja. pastar av den. Så utifrån att vi, hvis man tar den samman så är det en 3-4 fulltidsstövel Ja. tillsammans. Men det nästa som är annars knutet till Lintene. Hur snack är annars vi och i Imskon och ha sändningar och bönarlinjen och det? Jag vet också nu den en trusfolk själva som Räckliga knutet till Lintene. räckliga gör också studenterna. Trusfolk. Ja. Ja. Och det är nekopgaver som skulle göras. Det är gott. Ja. Det sändes nek för allt öknen. Det är det. Kvant det. Det ska nek till att fylla att ta timmarna ut. Ja. Ja. Vad är din uppgåva som nu mest? Jag har varit nektekniker, stor passatöj och redigera sändningar, klippa där till. Och nek vi hemmasvina och så har vi bröt synder på skipan arbeten att nu är det ganska mera sitter i studion, mera sändningar och mera till att få tonlägen och skipan och kökon. Det har vi så just alla tider. Och istället få ganska era sändningar och sådana. Du är ganska vidla finna på knut och sätta det. Ja. Mera lägga till rätt skrona kökon och så gör vi det och finna på hur ska vi göra stöjna bättre, hur ska vi få fler folk in i arbetet, hur ska vi få fler sändningar och skrona. Så är det inte mest. Så onkel är AHV skulle bara ringa till Toina långt hinna Lintene, ja. Ja. Och här är det fler som är uppe när man kommer in. Ja. Det var stava och finns ju väl och så blir det så. Och du skiljer till att det är inte nervös först när du prövar det själv. Ja. Ja. Så jag har sagt det viktigt att låta vinna att vad ska vi ta det akkurat som det kommer. Ja. Pröva sin intelligensen, inte för länge förbi det man klarar själv. Man själv följa heter klarar ju väl. Så det kommer börja vi onkel öron ganska har också schema vi onkel först eller. Ja, jag tror så saker som vi som har värst att se på ett tejspegel kommer in att vi bara pasta lite pasta och när sändning dömes. Så gör det så har vi Pedersen då han börjar. Det var det har ju släckt ta en börja. Så verkligen kommer in en sändning. Och så också så vid låta sätta sig alla rättes. Och det också ganska hej och lite intervju och vad man har lärt det. Så snackar vi detta om hur ska det görs detta och så är det det själva. Kan det följde själva. Kan helt det borde ju just också analys. Men det är ju själva vi i processen. Och du är du i morgonsändningen nu i Kossör, 2 från veckan. Nej, jag tror 4 från veckan. Är du 4 från veckan vi sändningen? Nej, är det måndag och torsdag. Ja, jag sa vi ett nu. Ja. Och höst och fredag. Och höst kvar det tar jag som adress. Okej, och så fortsätter är du tar jag absolut. Ja, akkurat som måndag morgon. Ja. Och var du ensam att börja vi till flera månader? Ja, för först den tar hej fortsätta om månader ensam att. Okej, ja. Och så var det nog snack tekniker. Det är stor past. Ja. Då säger jag snack. Jag rör halda man kanske inte låta hinns bara snacka sen. Ja.
Så kan Absalon fortelle hvordan han kom inn i etter arbeid og var ikke til å høre en sangfest. I halte, skal vi ikke føre inn og ha et lærfest. Vi tar vi kjenner av Iktos her og sendte inn til Kjøkon. Anja sitter her, og Terje han stender og ordner opptøketålene. I alle fall lyst til den sangkjøren vi tar vi gjøre. La meg si at vi tar en spånakapping. Vi tar at slått av sendingene vi spånakappingene. Og det som sagt Iktos, som vi Kjøkon, og tog hukse om året Iktos. Hva mest til å opprunde malen? Og hva stendet til fire? Hva det vi knyter det at? Vi knyter det at kjønnavsrasene, vi knyter det at handelen som her i boinen Iktos, og vi knyter det at en tonlagerbalse som spalte i en affæren. Men hva det at det kommer alt fra? Og varst du Sverige på det, så sendte dere et SMS 2-13-24, og vi i lodakasten om en fløvepakka og 4 fløver, 2 føreskar og 2 utlyskar. Og til å komme så til enden av sendingene. Til mål enden av sendingene være sender satten igjen det blir å være. At det her gjør at det sender tøyer krevende å få alt det her å passe sammen. Og når det er kommet så må du renne få sender kassan. Ja. Så vi får spille til det. Jeg så ikke til skjermen herfra, så du må stå i det som partner nå. Ja, skal vi ta et som ligger i listan, Janne? Ja, takk om godt. Det er vi lett jokken. Några sanger i listan som vi känner. Särskilt att det första sangen som vi har dröjna för att variera där sen så är det röna lägga ut av listan så kors man finner där så. Ja, här är du har lagt av listan här som är Chimes Restorf som heter Nyen från där. Jag ligger också in på Spotify hvis det skulle vara. Var det där också då för? Ja, det tar skaka här i några sanger så. Marcus Smith, Marcus Smith och Ariel Flyer line up. Ariel Flyer. Så borde skulle jag inte det. Ja. Fors, nu gör det fors. Ja. Ja, det är så. Det så just vi. Några kommer SMS någon. Inte så mycket. Kan säga musik. Annars är det glömma. Vi tar visst åka reisen just det. Ja. Vi tar en åka reisen just det. Vi tar original åka reisen just det. Her var det en sanger Chimes Restor som kalles Nyen fra det her. Og vi tar som sagt Iktos Avijan, og Anja sitter i studion og Terje gonger og stakar undan om åken her, og annars i studion tar Arne og i Kjolver. Og annars er tidsloppene at jeg sendte så gjør så vel, Anja. Ja, det tror jeg at jeg hadde sin stort til å komme og kjenne verstene og i Lundene. Vi var horstik om Tåsa, og vi kjenner røttene, men vi kjenner ikke anlittene. Og Iktos har faktisk tverfor fyrver vi kjenner Lundene, og i 2019. Og ta så vi på Alfære, og øyne samrøver vi Eion Mipperg. Og ta var det etna som var verster, etna hopper. Og ta på Alfære ta var Daniel Adol verster. Og ter sendingene er litt og YouTube tja Iktos skjønvarsp, så hvis onker vil sutja til. Og så halte jeg at, ja, nå har vi hørt her Arne Tåsa syndrom, så han kom inn i arbeidet. Han er tekniker og haft sendinger lintene så gjerne Linden började i 12 år så igen är det. Och tar Arne han fyller faktiskt det. Hur går det så? Mycket det. Mycket tror jag. Jag vet inte hur jag sagt det där. Tack för det. Till lucka. Vi borde nästan sunka för honom. Ja, att det. Ja, tack om dit. Jag har kalkylt där vi så. Ja, så just det. Så då börjar jag helt att vad säger du till Arne? Ja. Ja. Och nu har vi tid på en känning samman Absalon och till Arne och det är två från vikna. Och nu också jag vet kan höra synd från Absalon och Arger. Och jag har bara också synd om jag känner synd till vad han har gjort åren. Inte allt. Och jag kan nämna några ting. Han har varit löggreglemöver eller politimöver. Du har varit hundaförare och dockoförare. Ja, så glömma. Jag kommer att lära dig att du var på bibelskola i England. Ja, var vi år. Ja, boktalare. Och så det var också när vi OM. Ja, det var tar vi OM i mitt av 15 det började på att här vi boktalning. Ja. För att det göra. Och då var en tur i USA. Då var vi till Stonerna samkomma. Vi har Luften. Det var i Höjvik. Ja, 2008 Stoner det henne. Och här då så var det samkomma löjer i Ösne.
Det är imest och nu är det radioverst. Och allt är ganska sint ibland och något annat stadverk och det. Arbetar du en som politimauer? Så jag har farlöv från politien och lötne. För farlöv tar vi först i november månad. Så har vi arbetat i samkomne jag arbetar i samkomne fotlärtøy och så är detta så att säga att jag har varit i lintene. Ja. Du är ännu löslen i Lövdene. Det är jag, ja. Ja. Och nu är du så ösnig ansätter som ett slags samskipare kallar vi det. Ja. Det är så praktiskt. Ja, vi lever en sån nomad tillvaro här så som minjöden i Höjvik har hon varit han som nu heter Oasan. De helt till i skolan här Höjvikskolan, skolan Kajdan, Högarskolan. Ja. Och de kände till det. Jag sitter stålar upp täcka ner. Inte ha några höller mitt i vik och så framvis. Det gör det till en kvar. Och det är så byggt sig så in i höller. Men vi har just det i 11 år. Vi var så först var det en stort tog i Virkne som är en liten byggning upp en för Myllnena här uppe i Hövik. Och jag är faktiskt i Havne. Det är över till mig en lugga mycket. Ja. Och så får vi det i Högarskola, var vi så några år, och så nu flyttade jag i skolan vid Lökmannabredd, tog jag att här är lite plats. Men det är att sätta upp och ta ner och några ting som gör att det är något snägg läser räntar, och så har vi till det att vi skulle pröva att det här var en samskipare som lyckas som är allt det samlande, alltså att alla uppgaver, alla tjänster lyckas samla samman i en sted, så det har vi tidsmer av det hos igen. Ja. Vi åkte upp manna. Ja. Och i perioden glömde jag säga att du var i Grönland som politimauer. Ja, jag var i Grönland igen och tog. Jag har ju fortalt några för om här. Det var en tog som gör det största intryck på mig. Ja. Fantastisk tog, spännande. Ja. Ja, björnande. Ja. Och ösne nekve kanske böten känner det från en DVD som du vill lägga just. Ja, konan. Ja. Och näkra var kara Vinnon, Niklaje och Fjärrock. Nej, det var inte Fjärrock, nej. Och så näkra dockor vet rätt, ja. Ja. Ljose kallar vi det. Ja. Så det har kommit ut för det. Ja, en narsken jag kört. Ja, en narsken. Så det är en partner-DVD av förskolan. Ja, vi kallar det för en familje-DVD. Vi ville gärna på ett och vuxen se man kunde njuta det, så det var tanken viktigt att ett utsköjte, kristligt utsköjte till det tandmarknaden att ha ett tillbud rätt. Ja. Och jag var nämligen att du har ser bäge dockor och så ösne onkel du är du en man ska säga en slags skådespelare. Du är ösne onkel tilltök för vuxen. Ja, men då var vi alla varit till vuxen. Jag hade det väl stått lite att jag måste säga som är det att få vuxen ordentliga gröna alltid är otroligt tillfredsställande, så att man ser vuxen ordentliga gröna så onknar man så folk gröna vi tar den. Alltså så förlösande att släppa ordentliga gröna. Kan då man så väl att vara vi där Norrbyggvar, vi där också. Vi är också tungt ut, ja, alltså och det ska nog till för att kunna överleva i snär själva och gamla döven och kunna överleva i snär miljön och här norr i Myskren och det här växten och allt det, så ska man vara också säger och sockler och kanske ta avska, men vi har bruk för gröna, vi har bruk för ordentliga släppa ända någon bära gröna ordentligt, och det har det stått lite. Så tar jag kan vara vid till att skapa ordentliga låter, så alltid det blir fantastiskt stolt och gevande. Ja. Så tanne som en skådespelare relaterat till det vuxna, och det är ofta sälja stort lite. Men till böten här är det nämligen också en bådskap som det är en ljus. Här är det en sån ren trage och någon. Alltså till att jag vet tryckvande är chatta vi gänga möte söndag och så resten av veckan det var ju ett annat liv. Det ska idé till för det ska vara. Det är att vara pastor och allt några liv. Det har vi till arbets, tar vi där frutøyne, tar vi utkaka frutøyar og utrivt kvarten vi och så är det utrottor och lärda en för annan att det är att ändå speglast och i ödlon som vi gör. Vi har alltid ösen tar vi hon kan se man tar vi kämpast och allt det här så är det ska in i jöknon, och tar man nu häver uppmärksamheten kan man säga på den där, så kan man akkurat säga benytta över och fortälja att det är gott. Och så jag tycker att det är viktigt att vi ska bo över, att vi har uppmärksamheten på den,
Jag fortäljer dem något som är gott för dig, men hela vägen maten vi fortäljer dem att han går av boskapen, jag vill ge han så kreativa och spännande som vi då alltså går till och till kreativa evner så vi håller till och uppgifter röna bruka det så väl som vi kan. Ja. Så. Tas du har haft ösne som Sindre Travita som tar ärende säger han yngste att kunna göra sändningar och tåsa och allt det där torrsindritla och ta till varsta bibelskola i England så fick du hur att nämligen kaskat. Pröva att det inte vid dockon eller boktävling. Jag vill se att det börjar längt och är det. Tog att jag på konan och snacka med det att jag pratar om det där i näckvånaren tror jag alltså. Det är så längt efter som det var när jag lärde till politi och kanske är det. Det var lärde när politi det var mycket så forsen. Ta var en boktalare som plats vara ströjnen och framföra. Och det var bara så att kämpligt en amerikanare som gör det och önskon. Och när så får man bo i en bärfjäs och Jan. Alltså för om man hoppar att han framförde och gör det och han framförde det samma kvar jag förnar. Så det var inte tog att det var nytt för mig men det helt på att det var så fascinerande. Vi gastar det hit från en tror jag fyra förnar uppe i slä så jag samma show till att det helt att det var bara så otroligt alltså. Så är den horen. Ja. Han börjar längt och arren. Ja. Och så kommer vi till England så det är så i januari man 2005 vi får vi OM och såna misto i England. Och tar vi kommer här så kommer vi den frutja kväll och lejer det tar en sån open day alltså uppe i hus här till centrum som vi skulle arbeta. Och det gör det så i mest fyra lyckas som att visa imsa suger att det gör det med landa vart här till som arbetar på botten. Det framförde vi en dokuteater. Vi sätter också ner och så framförde det och jag bara fullkomligt blåst om gott. Tog att det var helt fantastiskt alltså flotta musik och så sjunker så dockorna kom upp forskjelliga ställen och gjorde forskjelligt. Det var näka så fantastiskt. Hvis det som sån lite heter värst. Jag försöker prata vi han om det här. Han framför sig utsänder som boktalare så spurte man dotti boktalast. Det var inte han dotti inte det stora men nog till att han brukte lydcenter och så för han brukte andra ting. Men han hade kontakter som han så som är så fick från honom och som så gör det förra gången. Började så spekliga vänner ta i april månad och i Shelfems och framförde första fer undan julen där samma år. Så ta är det lika som heter att det som har lärt tror jag att det bara leva blaman och prova det av. Så tar det inte något att säga så. Ja. Det fick AH för du och så gör du några vitta. Prova det. Och så var det var det tillfälligt så att det gör det några videoupptagningar av oss ner. I Aida video. Och det är mega vanligt. Det är simpelt än så ring. Men alltså det är ju bara blaman ta. Så är det sikkert ångant lärsta. Nej. Så det var stått att pröva men det var alltså allt tekniken som är lärt allt det här. Men det var så stuft och det var så usaligt alltså. Men i förgångt. Och så det mens så jag tar så. Och så var det näka det samma. Du har omvars haft AH för att vara radioväster. Ja. På Ankramata. Alltså det var så att jag tror att vi kom om att jag hörde sändningar om morgonen och bär och Rastvej och Eisne och utarten så sida vi kom att jag ser morgonsändningarna det borde vara det alltså. Det har också ganska sent för morgonen ganska från klockan 7 ut att det tar folk för att arbeta så det tändrar radio så köra det arbeta så lusta med det är ofta när morgonsändningen utarten fram och man lustar det som vi är sändningen där och har värst så framvis. Så sitter vi igen att det är nog stort till affär Joshua sändningar i Lindne. Och också om det. Men så börjar jag så sändningarna. Så tänkte jag, men så får jag läsa för att spegla mer på det. Men det var inte så check jag också om det ju en atoi och så minns jag det var lacknat och så vi igen. Så sitter vi igen där igen. Så jag var också med när för vi sändning. Ja, men jag ska se där vi tar den. Jag visste hur tar den är, men jag kände jag inte något särskilt. Nej, jag vet inte. Så han är som förmedlar kontakt och så kommer vi och vi så hjälpar värst. Det var värre in i sändningen bara samma vi honom och så det som fann det och så hon kan säga man. I hej några ferna var i studion här till imiska sändningar som gester. Men på TV så nu snackar man tror jag 4 ferna i allt. Så 4 oktober månad för jag knappt 3 månader sedan. Ta bereda. Och så jag tar så har vi jobba här. Är det så länge sedan ago? Ja. Så kör gång till. Ja.
Så det är min väver in i hettar. Ja. Vi gör så sending frutjada, nej, månader frutjada och månader har vi arbetat sendingen. Och frutjada så är det medvärster samma vi tar den så. Så många morgon ta finna till även att la gest eller. Precis. Ja. Och så frutjada så är det. Det är en extra sida alltså det är som att spela bordtennis upp mot en vägg ensamma. Det är inte så spännande som att det måste måste man någon som spelar att på en annan måte att du spelar en boll och han spelar på ja. Och det gör möjligheter för någon som utvecklar prate och istället för att sitta ensamma. Jag har en annan person som är här i Linden som dår pura fullkomligt ensamma att sitta prata så till högne. Ja. Det är alltid han där så han kan nästan prata och bli osam med sig själv medan han pratar alltså till han men till är alltså inte. Ja. Och tog har vi bruk för en person att sitta och så tackar vi då upp och så vinklar då är det Luds and Nervous och ser och ting som inte har huxat om och ja ta för så till det nästa och så framvis. Jag alltid till också stått lite jag kände sig bara livant. Ja. Men det som den är med till att det in där och att det börjar vi har framförseln. Det så där mega vanligt och allt det där. Men det där man börjar och man gör några fel och så lär man av det och så börjar man också analys nästa för det. Hvis man ikke prøver, det er bra blama som du sier, så kan man ikke lære hvordan man skal gjøre. Jeg har hørt fra man undan, hvis man spiller akkurat tonelaginstrument, nu kan du rette med den ja, til du. Men at hvis man spiller et instrument, hvis man bærer venner, så utvikles man bærer, mennesker bærer til visst. Hvis man ikke framfører for folk som lusta, så får man ikke vujar til at framføre for folk og släppa gjøre feilene og släppa å vise av maskinene. Det gjør man mennesker virkelig, så. Jag vet inte om det är så, men så har vi hört det i alla fall. Jo, det är äldre, man minns det att framföra, och det tog att, för det är undervis klaverspel i kvällskola, och det tog vi dra in alla togna på kvällskola och musikskola, att få folk att framföra bötnen och det vuxna, ja. Här var man kom till en teenager, man hellre att det bara för böt. När jag lärde jag att framföra. Och till det samma som jag kallade det, för jag sitter här i studion och framföra som boktalare och så framvägs ja. Ja. Och det är nog alltid vi har lust vi skiftar så att lustarna som sitter lusta och höra kanske ha prova med torr shortliga. Vet du göra label då. Ja. Och vi måste ha just några fejler med Narda. Helt det då. Sagt och helt var just. Ja. Men det var hårst mycket att ta upp det. Ja, ser verkligen så läs. Ja. Ja. Det lär man huxar också så ser man helt annat än det som man också. Men så. Kvart är särskilt att ditt hjärtamål vi sände inte eller ändamål Absalon? Eller vi tog att du kom vi och heter. Ja, jag vet inte om jag kan säga att jag inte akkurat får hetta på sändningen, men det som jag vill ganska erkänna sändningen jag med. Det är vi är en kristnare utåtras och vi inte bara glädjeboskapen om Jesus som enaste frälse vi. Men som jag säger Johan, Louis är mer än bara gänga möte sånt där och så resten alltså andra Louis vill kristna Louis till omfatta allt det. Och så tog jag alltid jag vet jag tar så om vanliga ting. Ofta sitter vi och pratar om immes ting som här vi Johan pratar vi om det som rör färselsrikt kommer ju sån framvis. Det är viktigt att vi tog. Vi tog chatten och prata någon och så framvis. Vi som tycker det är vi alla ställen. Och så vill jag gärna alltså tälsia jag vill gärna att vi omfatta att vi spänner sig inte vitt. Så kan man alltid diskutera om hur väl vi når till men till som mål vet du. Och hit jag vill gärna skriva en lätt sändning. Vi har nekva goda sändningar som tar som det Gipro vi skiften i Lövn och temar tänkro vi skiften till faktiskt trojast vi och det. Och till otroliga vi kommande och viktiga under att ta som det är bara inte mycket område. Så till att latta, till att kunna gryna samman, till att kunna sucha ting från skärmvinkeln och sådana. Till att alltid vill gärna ska erkänna mina sändningar att vi i hvert fall har kunnat gryna samman ta i det sändningsliv. Så till mera till. Så till mera att ta en känsla i samband med sändningarna. Det är det. Jag kan komma ihåg som det som du har sagt. Det var mycket för church. Det var väl. Du har garanterat också till hur det spyrs med så läs. Nej, jag kom bara också som så som jag säger. Ja. Det är mycket inte också. Jag vet inte, jag har jag glömmer så kött. Alltså det som minns det bara nu och så är det färdigt rum så är det färdigt så har jag glömt det. Och typ är gott och ringt till gå är att nu ska fortälja så. Nej, jag minns faktiskt inte bara nu. Det är som på en affär så ska det för
jag sände ganska matler så skulle det så börja jag sända och det var så 3 mars. Kragas mest det. Så säger jag var kommer sända ända totala semester där 3 mars. Ja så en affär var samma. Så en affär där så fortalte jag såna med det. Så bara där för luften fortalte jag med det ja när det var liksom så säger det var chest. Så för luften och jag säger akkurat så. Jag skulle inte säga gräkarsmässigt, men jag säger tottlasmässigt. Det är inte samma där. Nej, det är så släkt det samma. Vad gör så var det den här man gör för helt då? Nej. Först när säkert tar jag bearbeider, tar jag också att det är rävligt, hvis jag inte förstår något fel. Nej. Jag får förfärligt. Skandala. Ja. Men nu också släkt om det här finnas det gör inte. Jag kan grunna mig själv om det gör inte mycket fel. Hvis jag inte kunde grunna mig så gör det inte. Jag kan grunna mig själv. Jag har alltid nämligen bara tillfär till. Nu skumpar jag mikrofonen. Det gör nämligen tillfär till akkurat heter vi kunde gå in och samman alltså och oftast är det vi går in efter filen som vi gör. Ja. Jag fortalte en vits för en tusen här i Linten som är gjort så jag har inte själv så det känns som jag funnit på. Men det sa han i Ikto som blev citerad det var inte en så. I minst. Ja. Och men den här mannen som tog alla guldbarna vi ser till himmels. Ja. Och så han i Iktos ja Sinjvi kvällen i Västkyrkan ja. Så det är gott att man kan inte göra en tillfälle som det. Det verkar som att de hade inte hörsta så det blev bara vågare så jag är hörstande från knören och så är det ja. Du måste se på den jag visste också var det. Ja. Så var det han att en maver han är så en rygmaver kommer till himmels och han är svalt han ska ha allt sitt rygande med vissar så han smält allt just allt det gott och smälta det gott bara så här var det så väldigt kofferten som man kommer upp på himmels och så spelar den kvart här då där och så visar han dem allt det här skinande gott som han häver och ska ordentligt imponera dig och så hittar det på andra sidan hötten. Hur du teacher kantsteiner vi. Gått av Gotland. Ja. Ofta är det löjligt att vi brukar allt och löjligt på. Ja. Så en liten vits, men här är en boskapbror i Eisen, ja? Ja. Så. Ska vi vara lärt rättan, ja? Ja. I halvdelen. Har vi tackat samman om? Ja. Och tar det. To som sagt, to sitter när i skärmen. Där man lyckas täcka tröjet nu. Vi har så spårna kapinsen vi gör. Där man lyckas täcka tröjarna. Det var så senaste fer. Jag vet inte så sände inte för sluta nu det. Och det är inte örbelse. Och det är inte örbelse att plera vara. Men vi tar Iktos av Vidjan. Och år Iktos kan mest till att upprona malen. Och kvart är det testente fyra. Och det är som sagt inte en testente. Inte fyra sjönarfrasen. Eller handlande på innan. Eller tonlagabalkgrunn. Men allt det finns inspiration och ankrestan från att är det Iktos mestjer hvor vi har det valgt akkurat det året. Ja, vi får låta en leie, og du har valgt at her Arnold B. Family. Det är särskilt kona men hon älskar Arnold B. Family. Hon hällde det vara så fantastiskt till att det har nämligen det glädja, latta, stuttliga bådskapen, men nämligen bådskapen det är vinklad av sin rörelse. Och här är en sanger som heter Original. Apropå. Annars är det gott? Ja, det är bra. Det är ju totalt inte Bridgeland. Vi är av Bridgeland. Fönstjärns morgon klockan 9. Men är det ju? Slag. Det var grön. Jeg var en sanger til Arnold B. Family som kalles Original. Ja, det passar väl bakom allt. Helt ja. Ja, ordentligt. Simpelt. Och vi har som sagt Anne Johansen och i studion samma vi har kon till tog att Ikto så är det vi gör kon. Ja, vi tackar upp nämligen och tar vi första Iktos om en tror veckor. Vi tänker att så augusti så ut och hålls på det kan höra center om augusti det kommer nu i till arbete och augusti dama det kanske det inte var nämnt. Det vill jag skuffande jag faktiskt så jag så ser ut. Det har så verkar rätt där och så så jag det ska så läsa ut. Ja. Jag kan spela ordentligt kött lika och är en spel annan spårning. Hur samma det här på det? Eller hästa tjänsterna? Ja, det är fantastiskt. Det är avgörande med stort lite. Sjön det är inte det.
som egentligen är arbete, men jag hade ett fantastiskt och kunna som vi en högre ändamål är att kunna bära påskapen ut om Jesus som frälsare. Men plus att ge var faktiskt har gått i den uppmuntra dig och det kommer flänna att det står till dig nu. Det är fantastiskt. Så det är då man sitter? Ja. Det är fantastiskt stort där. Alltså, och nämligen det är stort alltså det är en drivkraft som är att det ska vara stort där så vi skulle ha stort lite och det ska vara ett känna. Alltid att det ska vara givande och så framvis ju men det ska vara stort lite chock alltså är det här och då tänker vi snära. Är det något som du akkurat som först om man är länderna vi går hoa? Ja, alltså som Tarne säger alltså det var till go där och det bättre där. Så till som det är ordentligt gott och som det är det gott. Ja. Så jag klarar ju faktiskt det lust att hinna med att röna med just det allra bästa. Ja. Vi tog in man över alltså vi är inte professionellt. Jag ser vi det är glädje amatörer. Ja, nämligen. Vi dent och glädje. Och det har vi släckt flora vi det då amatörer och det funnit är amatörer nu är han mer professionell vet du men är amatörer och det finns så slänt det skulle ju jag sent inte det måste inte ska vara gott då. Ja. Så det ska vara så gott som vi kunde göra det. Ja. Och så också jag ända vi ögonspårningstiltikon. Och det är nämligen att nu är det lite utvarpsvärster och tittar annars vi ju nekv runt där nu finns nekv tonlike och Absalon har prövat allt möjligt samkommalöjare och att batna arbete och boktalare och allt möjligt som har vi till andaliga gör ett antal arbete. Så mission i 2012. Vad helt det är? Ska det vara som för Östersjön så igen eller är det något annat? Det är alltid att bådskapen som vi tar som han är lite gammal men vi låter han kanske göra ett nytt spännande på pyr analys inpackning det är alltid maten som vi skulle också på Jordarsjön och sen det är bara vi där korset 12 år vi kan inte på samma mat som vi gjorde för 12 år sedan vi må också något att vi må glömmas bruka internet det här som vi internet nu hitcha läsa lusta internet nu så det är spännande är vi inte mission ja 2012 ja det jag har alltid som Tarn säger att det är otroligt viktigt att vi inte blir verande i en erfarnare tog alltså man hur människor så kvar som möjligen det blir bättre och till spelar som kallar det nu idé till man alltid görst. Ja. Möjligen det är så otroligt stora alltså jag någon internet och jag någon alltså Facebook och Twitter och allt det som är framme i det som vi som är syndre äldre kanske har syndre troplare jag kommer nog just framvis men tar möjligen det då med det som vi sänder vi ju sänt på internet någon och tar sänder kan tidigare det här lägger det på YouTube och så framvis så själva skulle vi bruka tar möjligen så jag kan mynta från förra och så får de snägga runt och hade utomöter det hade båtar det silter runt till Janeiro och det brukar möjligen som var att ta nu är köjrande så nu cyklar man inte så inte man inte nu är det möjligen ja men det är inte kallt för andra vi skiftar alltså för ut och brukar ta möjligen som är och idé jag ser inte jag vet inte skulle hålla fast det gå och tänka från gamla döven men bara hålla fast det så är plattmanager temo vi det göra till avmarska. Och så är det ett annat, och till att vi stannar samman. Vi kommer från Imskon samkomma och kyrkjebakgrunden och stannar samman om att boa evangeliet. Jesus ber i hans sägen, han säger att han ber färgen att så vi ber, alltså Jesus och färgen var rätt, så ber han om att vi skulle vara rätt. Fyra att himlen ska sanna till och sent med. Vi har den största hindringen av fyra att kunna predika evangeliet frukt att vi är så samt innan Jesus. Vi är syskjen, och vi kommer en dag hem till himmel, så tar vi inte spurt om toerst. Har det häsa bakgrunden, hinna bakgrunden, då tar vi en himmel. Vi är ett, och vi må inte skilja sånt upp på samma måte. Vi må stanna samman om att predika evangeliet, om att bära bådskapen ut. Och till Reine jag lägger mig efter, och jag var öliga glad i fyra hver en kom och säger till att han sätter priser på ta vi som entusiasm och visste och tilltök som var innanför till öron som det var jag kan själv och det glädde mig att höra. Jag visste att tilltök som under 24 det
tar vi stannar samman så mest inte nu ska bara knappt över allt en stor samkomma en stor kyrka det är kanske inte svårare ja vi är vi misk men det mest vi stolag för nörren vi gå ta kvar annan och inte bara i åren men i värstjösna och att det ändå speglas i sån sändning som eller i sån stöven som är lintne och i iktus och kvar det är vi stannar samman om att prata evangeliet och att han har utan en mission. Ja. Så det är som är inte så. Vi virar gå en annan. Så. Jo, men man kan vira gå en annan på flera måter. Man kan stanna på avstånd och säga, jo, jag vill till men vi är bara här och är det här. Det är inte det är sån viring, ja. Sån viring är vi engagerar oss i, men av som och i livet, ja. Dagliga livet, ja, kvarnör. Ja. Det är det. Jo. Ja. Tusen takk for at vi da var kunnet hørte sender og videre til dere. Ja, det var bara så brökbart. Ja. Og det må vi gjøre etterrangt, du. Jeg hadde nok så skrek, jeg ser i Danmarks Radio, det er tvei, hadde særlig at jeg viser, ur en studie viser det folk som standa og pratar sammen, og sendingen bare til, jeg synes at det norske sjøen har vært noen, at sendingen til folk standa og pratar sammen i en utavstudie, så man har gjort det man kombinerer sjøen og radio, tog att få ett att få intrycket att så annorlunda bra och allt det är så viktigt pastor av det. Ja. Och så ofta när man sätter upp i flotten journalstudion men nu är det liksom för en hinvägen kvar det bara för in i radiostudion bara ta upp på det där alltså. Så det tar som långt innan att det är nog så skreka några kamera var och så. Det var det kanske sitter uppsätt av till det där men annars bara finns jag. Ja. Jag finns några upptag mitt i studion när vi sitter och pratar och jag syns så jag 4 gånger med en tonlagen går i lockförna det kan du nog skäcka. Men tack för att du ville komma Anja. Jo, själva tack. Och Terje som ständer bakgrund han vinkar. Tack för att du ville komma Isne. Men vi tar en kapping. Vi tar nämligen en kapping ja. Och vi får sluta kappingen av nu. Nu har jag haft öratelefoner. Jag har öratelefoner out och att det ser så inte fjolligt ut i. Nu får jag gå och I halde vi för att finna för välja vinnaren för kappingen. Vi får inte läsa spårningen natter. Tog för vi affärer från. Men spårningen var om att det är iktus. Tog att sjönapsrasen eider iktus. Kan mestjer året. Och upprunamalen och kvärt det att stände 4. Och då är det till kommer nek imisk svär och vi då har sagt att vi fiskar vi öliga vojon mäskon i det. Ja. Det är svärre nökelunda rätt så går tacka vi där. Och det är det alla flesta. Ja. Så ska vi få bara. Vi kör bara så fram ja. Ja. Ja, det kör bara upp. Vi kloftar lucka skärm ner med röstchatron så är det bara. Nej, det är inte ja. Så ja här. Ja. Jeps. Att han har så får det ringa. Så är det vanligt när lustaren. Telefonen. Ja, jag har sagt att han som vinner här i morgon, man finns ju i ganska vid översent och i Iktus Eisne, hvis det vill jag tacka det vi. Ja, det är Per. Gåan det igen heter från Lintene. Och god det. Du är vi en där lustarkapping Jokon. Jo, det passar ja. Det passar. Det är detta året som heter Iktus. Ja, nämligen ja. I helst att det att han mest fisk och allt. Det är pura sannhet, ja. Och vad är det som är så särskilt kvui hur man valt att bruka det? Vad är det kvui det är? Du då skriver ju så ger. Ja, jag hade det alltså ja, det var faktiskt Anja som jag fortalte henne att till och vi det var så erkännligt att de första kristna. Ja. Här i Miesser i Santen och att liksom de skriva och vi foten och ner i Santen och visst det så svära jag efter henne men så pura sannhet. Det var lika som två halvmånader som ja, som fiskaren som fiskaren som det här var som ett känner för sjönapsrasen till han fiskaren som man ofta binder till att det är riktigt så. Okej. Anja säger till från Jakob Zacharias som hon hävdade jag hade hon röna. Han var vidare okej. Han var vidare i sentingen och tog väl han glad för oss ner. Men det är pura rätt. Du har pura rätt och jag som svär någon där. Och du har vunnit en flowpacka. Okej. Du har vunnit två förska flower till Guds färjärsta och till lovsånger i Kältne. Och till Tranje till Tunja Silver Fort. Och så har du vunnit två utlyskar och handan eiter This City Bridge och till
En sån minneflöva tjej sanjera och så Fruit and Animals. Marston and the Revelators. Ja, Marston and the Revelators. Och Marston är en götemauer som gav en flög åt samman utländigon. Så hända flögbackan hur du vunnit. Ett lukk vi tog. Fint. Jag säger tusen tack för det. Ja, men själv tack för att du vill tacka. Vi sätter oss samband vid det sättene och få fätter och og vi hessen så får vi at takka for jokken, og vånda til at tid har megna fyllt vid, det virker synte for virkelig til nu vi har kameran, og man skal hitja ratt og sita ratt og så framvis, men det er vanlig at tid har finnes synte på storsendisen i morgen. Og vi hessen så får vi at takka for morgen, og jeg heter Absalon Norger. Og jeg heter Tørrene Samansen. Vi takkar for jokken. Farvel. Super. Ja, det är här kamera. Tack för det igen. Ja. Det är det som vi har lagt i. Det är inte connecta.